blick av verklighet, den finns här och nu. Det som var igår finns inte, det har tagit slut. Det har tagit slut. Vad som sker imorgon vet du inget mera om. En natt framtid alltid börjar om på timmen. Hej hej och välkommen till en ny pickakar med mig Kiki. Det är fortfarande lite brus i videon när jag pratar och jag har beställt en ny mikrofon. Och jag har verkligen kostat på mig en och det är tack vare era gåvor som jag har kunnat göra det. Så jag hoppas verkligen att det ska bli bättre, men den har tyvärr inte kommit. Så ni får hålla till godo med att det fortfarande är lite brus i bakgrunden. En del av er kanske inte bryr sig om det, en del av er kanske inte ens hör det. Men en del kanske är som jag som verkligen uppmärksammar sånt här irriterande småljud som stör. Hur som, idag får du ett budskap ifrån ditt högre jag och jag kände att det skulle vara färger igen. Så du har rosa att välja på, grå och lila. Och som vanligt så finns tidsangivelse i beskrivningsboxen så att du kan hoppa fram till den hög du har valt. Och gå på magkänslan, lita på din intuition när du väljer hög eller använd en pendel om det känns bättre. Har du nu inte hunnit valt hög så kan du pausa videon för jag har inte så mycket mer att säga än att köra igång med hög rosa. Välkommen till dig som valde rosa så får vi se vad ditt högre jag har att säga till dig. Vi börjar med tarotkorten. Kung i stav. Världen och drottning i mynt. Och då ska jag vilja börja med världenkortet. För du har alla möjligheter att göra och få in i ditt liv precis det du önskar. Manifestationsförmågan är otroligt stark nu. Energierna är så snabba. Så det vi tidigare jobbade med, det kanske tog 3-4 veckor, det kanske tar 3-4 dagar nu. Det är så snabbt. Så det du tänker, känner och försöker manifestera, det drar du till dig mycket snabbare. Och med kungens stav, det är en person som är företagsam, som jobbar hårt, som sliter hårt. Som är väldigt, en arbetsmyra ska jag vilja säga. Där känner jag tillsammans med världenkortet att det känns som att du försöker för hårt. Du försöker för mycket. Du anstränger dig för mycket så du stoppar dig själv. Det är mycket eld, mycket kreativitet, mycket kraft, mycket passion. Och jag känner att tillsammans med den här rosa färgen så blir det här dämpat på något vis. Jag vet inte hur jag ska förklara. Du vill så mycket och du har alla möjligheter att få precis som du vill. Den rosa färgen är ju som ni vet, ni som har lyssnat länge, för mig den universella kärleken. Men det är också en väldigt mjuk, känslig färg. Röd är ju mer passion och rosa blir ju mer mjukare, mer ömhet om jag ska jämföra rött och rosa. Så det känns som att du anstränger dig och försöker så mycket så att du stoppar dig själv. När det enda du behöver göra är att bara sätta dig ner och chilla. Ta det lugnt och se på ditt liv, situationer, människor som du har i ditt liv som både positivt och negativt påverka dig av något slag. Försöka se det ur ett större perspektiv, ur ett fågelperspektiv och inte i den här målinriktade, beslutsamma energin. Som om att du vet att så här ska jag ha det, så här vill jag ha det och du jobbar så hårt för att komma dit så du stoppar dig själv istället för att låta världen, livet hjälpa dig på traven. Kung i stav har också stora drömmar och ambitioner och det är absolut inte fel. Det är ju det vi ska ha. Men när man försöker för mycket och försöker för hårt så, som jag sa, så kan man stoppa sig. Men med världenkorten, alltså du har precis allt det du vill ha. Men det är mer avslappnat.
här sitter han mera, jag vill ha det här och det här och det här och vill att det ska komma till mig. I värdenkortet där öppnar hon upp sig och bara tar emot och får det hon vill ha. Drottningen mynt är en person som är väldigt praktisk, vill ha ordning och reda, saker ska vara på sin plats. Det är en person som är väldigt praktisk. Det ska liksom vara, jag skulle vilja säga, man har kontroll på saker, man har koll på läget. Även om du har en sån här skräplåda som är, man kastar ner allting, pennor och eller skrivblock och tärningar och tejprullar, och ja, man har en sån här skräplåda. Skulle någon okänd titta i den här lådan så skulle de skaka på huvudet och säga, gud, jag hittar ingenting. Du vet exakt var det ligger. Så även om du har organiserat eller ett organiserat kaos, så har du koll på läget. Men där känner jag att du fastnar lite. Du kan fastna i att behöva ha den här kontrollen. Istället för att bara släppa taget och låta det som sker, sker, och ta emot det. Det som du vill ha. Och det du inte vill ha, det bara släpper du. Pelarpar står för transformation. För förändring. På det här kortet är det bara en pelare. Så det känns som att du går framåt i din personliga utveckling. Men bara halvhjärtat. Du har svårt att släppa taget om vissa saker. Och det gör att du egentligen inte kommer någonstans. Du står och stampar på samma ställe. Visst gör du framsteg. Men det skulle kunna bli två pelare här. Så du verkligen transformeras och förändras. Om du inte behövde den här kontrollen. Men det känns som fel ord också. Förväntningar på att du vill ha saker på ett visst sätt. Att du förväntar dig att det ska vara si. Att du förväntar dig att det ska vara så. Och i en förväntning så kan det finnas oerhört mycket besvikelse. För livet är livet. Men vi lever ju också i lagen om attraktion. Så du kanske tänker, det här vill jag ha. Och i nästa tanke så tänker du, det här vill jag inte ha. Jag orkar inte det här. Jag vill byta ut det här. Så att du talar om för universum att jag vill ha, men jag vill ändå inte ha. Så du sänder ut dubbla budskap till universum. Lagen om attraktion fungerar alltid oavsett. Du behöver inte ens tänka på det. Den fungerar. Den får det du tänker. Den får det du känner. Och när du sänder ut dubbla budskap så är det inte lätt för universum att veta, vad är det du vill? Vad ska jag ge dig? Du säger det här och sen säger du det där. Så vad ska jag göra? Så det är nästan så universum blir lite förvirrad också. Vad menar du? Du behöver vara mer tydlig och inte sätta krokben för dig själv. Det här kan gälla en specifik sak eller till en person. Men det kan också vara generellt i livet. Men både kungens stav och drottningen mynt är väldigt kunniga personer. Drottning är nyfiken, som hon studerar, hon lär sig, hon vill lära sig saker och ting. Hon vill inte gärna sitta fast i sina tankar, sina känslor, utan hon vill lära sig hela tiden nya saker. Och det är lika med kungens stav. Han är, ska säga, egen företagare, och som egen företagare behöver man en bred kunskap för att kunna driva sitt företag framåt. Så det är inte brist på information, det är inte brist på kunskap. Det här känns mer som det som stoppar dig, där du sätter krokben för dig själv. Att det ligger på ett känslomässigt plan. Men värdenkortet handlar också om att man är på rätt väg. Att cirkeln sluts och att man har alla möjligheter. Men det känns som att du stoppar dig själv med de här två korterna. Just den här viljan, den här drivkraften som du har, att jag vill nå dit, jag har det här målet. Men du försöker så mycket så att du stoppar dig själv. Det blir rundgång, fick jag. Att det blir rundgång i ditt liv. Vi får se vad de andra säger. Cleansing body and spirit. Du behöver lugna ner dig, du behöver ta det lugnt, vila ifrån dig själv, vila ifrån omständigheter, vila från personer, relationer, avgifta kroppen. Du behöver ta det lugnt.
Så att du som med värdekorten kan få ett större perspektiv över vad det nu än är det handlar om. Så att du inte fastnar i små detaljer och hakar upp det på det, för då kommer du ingenstans. Så att stilla sig, ta hand om dig själv, meditera, fundera, filosofera. Nästan så att du skulle behöva låta livet vara i fred och bara observera och se vad är det knakar någonstans. Var i det här kugghjulet är kuggen trasig? Vad är det som jag inte förstår? Och för att göra det så behöver man stanna upp och reflektera och bara vara i ingenting, så att ditt högre jag kan få komma i kontakt med dig, så att dina guider kan komma i kontakt med dig, så ditt hjärta kan komma i kontakt med dig. För det känns som att du hela tiden är på språng, att det måste hända någonting hela tiden. Och då är det svårt att höra budskap, höra hjälp, information som kan leda en framåt. Och då tittar jag på de här tre ljusen där och får tre enighet. Och Fadern, Sonen, den heliga anden, det finns mer tre enigheter, men det är släkt. Ljusen är släkta. Det är som att du på något vis har stängt av och behöver ta det lugnt, vila, för att kunna tända de där ljusen igen och låta som här solen bara värma dig och mjuka upp dig, både kropp, själ och sinne, så att du kan vakna till liv och ta dig ur den här förlamningen som kommer med känslan att jag jobbar och jobbar och jobbar, men jag kommer ingenstans. Så istället för att rikta din energi utåt till det du försöker få in i ditt liv, rikta energin på dig själv. Ta hand om dig själv, vårda dig själv, trösta dig själv, banna dig själv om det behövs. Ibland kan man behöva ta sig själv i örat för att man sitter fast i en situation eller en tanke, en känsla som gör att man inte kommer någonstans. Och han svävar ju här i luften, så det känns som att det finns, eller det saknas en stabilitet, en grund. Så du kanske skulle behöva jorda dig ordentligt. För när jag tittar på det här kortet också så känner jag att om du kan byta ut den här känslan, jag försöker, jag kämpar med att få in saker i mitt liv, men jag sätter krokben för mig själv. Om du kan släppa den här, att du sätter krokben för dig själv för att du kämpar för mycket. När du kan bara vara i dig själv, vila, ha tillit, så kan du sitta där med auktoritet och bara ta emot det du vill ha. Det känns som att det som pågår, det är så hårfin skillnad att gå från, vad ska jag säga, om du står på den ena foten eller den andra. Det är inte mycket förändringar som behövs, men det är en stor insikt som behöver komma. Och det vart grönt som bakgrundsfärg idag, och så att det handlar mycket om hjärtat, och det är mycket grönt här också, att de här stenarna är gröna också. Så hjärtat är prio ett, känns det som, att öppna upp ditt hjärta, våga öppna upp ditt hjärta och titta in, vad finns det där inne? Släppa yttre saker och gå inåt och känna självkärlek. Vad har jag för behov och hur ska jag tillfredsställa dem för min egen skull? Inte att förlita sig på att den ska komma och hjälpa mig, eller att universum ska göra dittan och jag förstår vad jag menar. Utan att Kung Gustav är ju också väldigt yrkesinriktad, och om du nu är det här företaget, så behöver du leda dig själv. Du behöver vara bestämd emot dig själv, att för att komma till en förändring så behöver du ge dig själv kärlek. Och där kommer den här universella kärleken in, den här mjukheten. Var snäll emot dig själv, ta hand om dig själv, lyssna på ditt hjärta och låt bruset av omgivningen vara ett brus bara. För när du i ditt hjärta hittar hem och agerar utefter det, så kommer mycket av det här yttre bruset att försvinna och du får klarhet i väldigt mycket. Mogenhet.
Här har vi igen, cirkeln sluts. Men det är en orm där, jag vet inte om ni ser det. Ska vi se om jag får något ljus. Så att ni ser ormhuvudet där. Där. Ormhuvudet syns lite dåligt. Men ormar kan ju vara lite slingriga. Så det känns som att du känner dig ganska maktlös. Att du gör så gott du kan. Du kämpar på så gott du kan. I tron om att du är på rätt spår. Och det är du. Det är bara finjusteringar som behöver göras för att du ska komma vidare i din personliga utveckling. Du behöver komma till insikter i hjärtat. Fokusera inåt istället för utåt. Så kommer du att mogna. Du kommer växa. Du kommer blomstra. Och här har vi också en blomma mitt emellan tredje ögat och kronchakrat. Och det handlar ju om våra andliga chakran, vår intuition och vår kontakt uppåt. Så försök att jobba med de chakrarna och öppna dem så att du kan ta emot mer gudomlig vägledning. Men också ifrån ditt högre jag och ifrån ditt inre jag, ditt hjärta. Nu fastnar jag på såna här dumma detaljer igen. Det står ett P här. Och då kom det parking lot. Så det känns som att du har parkerat dig själv i ett känslomässigt tillstånd som du inte riktigt vet hur du ska ta dig ut. Du kanske inte är medveten om det heller. Och när jag tittar på den här så får jag diamant. Du är väldigt mångfacetterad, väldigt färgrik, väldigt glittrande. Men det känns ändå som någonstans så sitter du fast. Och som jag sa, det kan vara en specifik situation. Det kan vara till en specifik person. Eller det kan vara livet generellt. Vi fortsätter här. Öronens chakra. Och på kortet så står det: lägg märke till meddelanden som kommer i form av ljud, musik, ord. Både från yttre källor och inifrån. Dessa budskap är verkliga svar på dina böner. Öronen har ju ett samband med halschakrat, med klärvoajans, med hur vi talar, vad vi tar för beslut. Och då fick jag musik i huvudet, musik. Lyssna på musik. Det känns som att mycket budskap kommer att komma ifrån just musik. Att det kan bli, det kommer upp en låt på radion som är specifik till just dig. Så var uppmärksam på vad du hör. Men var också uppmärksam på vad du säger för någonting. Och där ligger hon också ner och vilar. Så det känns som vila, reflektion är viktigt. Att inte rusa fram. Att inte ha för bråttom med att göra massa saker. För jag får här att i grunden du har ett stadigt rotsystem. Du är stadig. Du är en människa att lita på. Men det känns som att du är vilsen just nu. Så att vila är viktigt. Vi fortsätter med sex i bägare. Och det där handlar om barndom. Det handlar om minnen. Det handlar om tidigare liv. Så det kan hända att det som sker med dig just nu. Det är att det händer så mycket med dig. Så mycket som kommer upp och behöver bearbetas. I de här tiderna nu när frekvenserna höjs. Och vi behöver göra oss av med gammalt skräp, gamla minnen, gamla trauman för att komma vidare. Och är det då så att man försöker ha en viss kontroll på livet, att man vill att livet ska vara på ett visst sätt, vilket är ganska omöjligt eftersom livet är livet. Så när det här kommer så stoppar man upp det och kommer inte vidare. Så försöks med barns sinne att bara vara i nuet. Och det som kommer, titta på det. Ibland kanske du behöver fundera, reflektera så att du kan släppa taget om det. Ibland behöver du bara, okej, nu kom den här känslan, nu är jag i den. Och sen försvinner den av sig själv. Och andra grejer kan behövas lite mer, vad ska jag säga, uppmärksamhet för att budskapen är så djupa så att du ska komma till verklig insikt om vad det är det här vill säga dig för någonting.
Och då såg jag plötsligt katten här som ligger där i gräset och bara stirrar på dig. Så du är, jag fick noga övervakat, men det blir ju helt fel ord. Du är inte själv i det här. Du har hjälp. Du har dina guider som hjälper dig. Men det kan också vara så att du har något djur, kanske till och med en katt, som håller noga koll på dig och följer dig vart du än går med blicken för att se vad du gör för någonting. Som försöker att hjälpa dig med att visa genom sitt agerande vad det är som är galet. Det kan vara ett annat djur också, men nu är det en katt på bilden, så för de flesta är det en katt kanske. Och då får jag försöka inte lura mig, för jag känner det du känner, och det du känner har du svårt att ta till dig. Så djur kan också vara en stor hjälp i att släppa taget, öppna upp hjärtat och ta emot det du ber om och inte motarbeta dig själv, eftersom du känner som att du står med ena foten i den ena världen där du försöker ha kontroll, försöker styra och försöker överleva, medan den andra foten står i en värld där allting kan komma till dig genom affirmationer. Men eftersom du står med varsin fot på varsin sida, så det du affirmerar, det du önskar, det kommer inte till dig. Det är för att universum vet inte riktigt vad det ska sända till dig. Oftast så sänder den till oss det negativa, för det är en tyngre energi. Vi tar sista kortet. Ja, det är dags att vila igen. Tre kort där du ligger ner nu och bara ta det lugnt. Här i en grotta, så att jorda dig. Använd kristaller om du känner att det hjälper dig att fylla på energi. Men också som jag sa, att i grund och botten är du väldigt stadig. Du har rötter, men att de får ingen näring just nu. Så det känns som att du behöver älska dig själv mer. Lita på att du är omhändertagen. Öppna upp ditt hjärta och låt den energin flöda. Ha tillit till att du kan dra till dig det du vill ha. Men man måste anstränga sig. Man kan inte sitta och vänta eller kämpa väldigt hårt så att man sätter snubbelben för sig själv. Utan i viloläge, det är där du har möjlighet att reflektera, så att du kan höra dina innersta känslor och så att du kan höra ditt högre jag, dina guider som försöker hjälpa dig. Men det finns ett motstånd. Och det här motståndet, det är inte medvetet. Men du behöver bli medveten om det, så att du kan göra de här förändringarna. Så att du kan komma till den här stadiet i livet där du får allt det du vill ha. Där allting är möjligt. När hjärtat är öppet och kärleksfullt mot dig själv, mot andra, mot himmelen. Ja, öppet hjärta. Så kan du komma till stadiet av att du känner dig fridfull, harmonisk. Och livet behöver inte bli så kämpigt längre. Och det var vad jag hade till dig som valde höger rosa. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Hej hej och välkommen till dig som valde grå. Och det första som kom till mig var raggsockor. Antingen så har du för stora skor som du går omkring i, så du fumlar och snubblar och inte kan ta dig fram ordentligt. Men också att du kan ha kalla fötter. Och med den här gråa färgen så känns det som att de här kalla fötterna, att det är en situation där du känner att du får kalla fötter och drar dig undan. Det kan vara en specifik situation, det kan vara livet generellt just nu, att du inte vill engagera dig. Att du drar dig undan och är i någon form av gråzon. Att du får kalla fötter att fortsätta framåt. Vi får se vad korten säger om det. Temperance, balans. Djävulen, frestelser, avundsjuka, oro, stress. Kung i svärd.
Här får jag känslan av med temperanskortet att du har väldigt mycket idéer, du vill väldigt mycket, du har stora ambitioner, men ändå inte. Du tvekar på dig själv, du tvivlar på att det du har inom dig som du vill få ut är rätt. För kungens svärd är, det ska vara på ett visst sätt, det har med lag och ordning att göra, så att du vill att det ska vara rätt och riktigt och inte sticka ut. Du är rädd för att det ska bli fel, att det ska vara utanför normen. Det kan ha att göra med ett projekt som du vill göra. Eller du kanske vill starta upp ett företag. Du vill göra någon form av aktivitet. Jag sätter det inom situationstecken för aktivitet, det ingår ju väldigt mycket. Men du är rädd för att göra fel. Du är rädd att det ska bli något som slår tillbaka mot dig och det kan göra att du får kalla fötter och sätter dig i någon form av gråzon. Så att du har allt det här inom dig men du kan inte få ut det. För djävulen, det handlar ju om rädslor. Det handlar om materialistiska saker bland annat. Så att avundsjuka. Andra människor kanske blir, du är rädd att andra människor ska bli avundsjuk på dig så att du stoppar upp dig själv. Så här gäller det att hitta en balans. För jag känner att det du tänker på, det du vill, det är helt rätt. Det finns ingen tvekan, det är helt rätt. Det är någonting inom dig som stoppar upp dig från att ta det här vidare. Men du är beskyddad, du har all hjälp du behöver ifrån ditt högre jag, ifrån ditt andliga team, ifrån universum. För det känns som att vad det nu än är du funderar på, det är menat att det ska ske. Det är menat att det ska sättas i rullning. För du kommer flyga, du kommer nå högre höjder, du kommer bemästra det här. Det är ingen tvekan om det. Det gäller bara att hitta en balans i hur du ska göra, i hur du ska agera, hur du ska vara. Så det handlar mer om känslomässigt vad du behöver titta på för att få igång det här än praktiska saker. När jag tittar på djävulskortet så får jag att lyssna inte så mycket på vad andra människor säger utan lyssna på ditt hjärta, lyssna på vad din själ säger dig. Så blir det rätt för dig. Så fastnar jag på de här pärlhalsbanden som hon har, det kommer ge dig så mycket glädje, så mycket rikedom. Om du vågar göra det på ditt sätt och just på ditt sätt, inte på någon annans sätt. Och det där jag fick haspen är påsatt att du är så orolig för vad andra ska tycka och tänka att du inte gör det på rätt sätt. Men rätt sätt är ditt sätt och inte andras sätt. För kungen i svärd, det är för mig Erik Engel, Mikaels kort också, så att kalla på honom, han är med dig i det här. Han är ju väldigt beskyddande och det är kungens svärd också. Väldigt beskyddande, väldigt säker på sig själv, målmedveten. Så just med tempers balans. Men jag känner också att tålamod med dig själv. Låt den här processen ha sin gång. Men stoppa inte upp den genom att tänka för mycket. Utan känn hellre, lyssna på ditt hjärta, lyssna på din själ. Var mer i ditt hjärta än i ditt huvud. För du har så mycket idéer, du har så mycket du vill göra och det kan också vara en stoppkloss. Var ska jag börja? Det är bara du som kan svara på det. Och svaret har du i ditt hjärta. Inte i vad andra människor säger. För det är du som ska göra, det är du som ska vara i det här. Så då måste du lita på dig själv. För det känns som att du har var du väldigt påverkad av andra människors, vad ska jag säga, godkännande under en lång tid, kanske hela livet. Och du är på väg att ta dig ur det här nu. Och då blir det en period av tvivel, av ångest, av tänk om ifall att. Det är dags att stå på egna ben nu och börja lita på dig själv. För du har kommit så långt i din utveckling. Så innerst inne så vet du att du kan det här. Du vet att du kan göra det här, vad det nu än är för någonting. Jag kallar det för projektet. Du vet att det här är rätt för dig. Men du är någonstans mitt
i en brytpunkt att befria dig från andra människors tyckande och tänkande. Och det gör att du kanske går i för stora skor och snubblar för att du inte litar på dig själv, att du har satt på dig rätt skostorlek så att du kan gå stadigt framåt. Men det här projektet, det kan vara du själv också. Att det är du som är ditt projekt, att du behöver göra förändringar i ditt liv, att du behöver fortsätta framåt, men stoppa dig själv eller blir stoppad, låter dig bli stoppad på grund av rädslor, på grund av andra människors, att du behöver andra människors godkännande, och det sätter jag också inom situationstecken. Så det här projektet kan vara du själv, att du vet vad du vill med ditt liv, men det som stoppar dig är människor runt omkring dig. Du vill inte såra någon, du vill tillgodose allas behov, men du behöver tillgodose dina egna behov först och främst. Och hitta balansen där, du behöver inte bryta relationer eller göra annat som sårar andra människor bara för att du vill nå dina drömmar. Det gäller att hitta en balans, det gäller att vara ärlig och sann och bryta negativa tankemönster som finns hos dig som gör att du stoppar dig själv. Vi fortsätter här. Imagine and envision. Fantisera och föreställa sig. Det här känns som du. Du sitter där på din kvast och det bara forsar idéer. Du sitter och skriver ner eller du har det i tankarna. Du har en miljon saker du vill göra. Och allting känns som att det är ouppnåeligt. Att det bara är fantasier. Att du tycker att du drömmer för stort. Att det finns ingen realitet i dina drömmar, i dina idéer. Att det är just bara drömmar. Men allting som vi gör börjar med en tanke, en känsla som gör att vi kan agera. Och hur du ser på dig själv är avgörande här, om det fortfarande ska vara fantasi eller om det är någonting som du kan göra till verklighet. Och allt börjar ju med fantasier som jag sa. Sätt dig och skriv ner eller på något vis formulera det du vill göra. Ifrån det kan du utgå åt vilket håll det ska gå, åt vad du ska göra, vad du behöver förändra, hur du ska gå vidare. För det känns som att ingenting är omöjligt för dig. Du har så mycket kraft, så mycket energi så att du kan förvandla kol till diamanter om du vill. Du har en väldigt stark manifestationsförmåga. Så ditt starkaste redskap just nu är din fantasi och din föreställningsförmåga så att du kan se slutresultatet. När du ser slutresultatet som att det redan har hänt, att du redan har det, så har du kommit väldigt långt. Om du håller fast vid den bilden och litar på till 100% att du är där, så får du så mycket hjälp ifrån universum. Men då tittar jag hela tiden på det här kortet, att det är någonting som sätter käppar i hjulet för dig. Det kan vara du själv, det kan vara någon annan person. Och då fick jag att det kan också vara uppfostran, att du är uppfostrad på ett visst sätt. Att du är uppfostrad, så här gör man inte, så här tänker man inte, så här är man inte som människa. Det här behöver du släppa. Hitta balansen så att du kan sväva. Använda alla dina chakran och dina känslor och den här inre styrkan. För du har eld i ena handen och känslor och vatten i den andra handen. Och här har du ju massor med eld som kommer underifrån. Som ger dig kraft och styrka. Så det är inte brist på det. Bristen känns som tillit till dig själv och till processen. Men du är beskyddad, du är omhändertagen och du har vad som behövs inom dig för att nå dina mål, för att sätta det här projektet i rullning, om det nu är ett fysiskt projekt eller om det är dig, du själv som är projektet. Politik. Det känns som du blir motarbetad av dig själv eller av någon annan, att någon inte visar sitt rätta ansikte. Men det är ju så med politiker också. De pratar och pratar och pratar och lovar en massa saker och det händer ingenting.
Det gör att man hamnar i en form av besvikelse. Men man visar upp det glada ansiktet att det påverkar inte mig. Så försök inte lura dig själv. Försök inte slingra dig undan, utan ta tag i det här. Det behöver inte ske imorgon. Det behöver inte ske nästa vecka eller om en månad. Låt det ta den tid det tar. Men ignorera det inte. Ignorera inte dig själv. Du har 7 här för spirituellt nummer. Så att, och Temperance står bland annat för andlig upplysning också. Så det här, vad det nu än är menat. Det är... Det behövs göras. Du ska göra det. Du vill göra det. Spelar det ingen roll vad orsaken är. Du ska inte stoppa det. För att du ska kunna hitta balansen, harmonin, friden inom dig själv. Så behöver du vara ärlig och sann och go for it. Gör det bara. Tillåt dig att vara lite crazy om det skulle behövas. Även om det inte... Ja, nu fick jag, när jag sa det. Du ska ha roligt på vägen. Vad det nu än är det handlar om. Så var inte så allvarlig. Ha roligt. Njut. Lek. Fantisera. Gör vad som behövs för att du ska må bra. Var bara inte så allvarlig. Och lägga på sig en mask och låtsas att allt är bra. För då mixar du 2 olika energier som inte går ihop. Och det gör att du fastnar. Och då fick jag att någon av er kanske jobbar med politik på kommunal nivå eller på regionnivå eller kanske till och med satsa på att jobba högre upp. Då är det viktigare än någonsin att du är stadig och balanserad i dig själv och inte lägger på masker och inte går på vad som helst. Då kommer du komma väldigt långt och kommer kunna göra otroligt stor nytta. Det här var för några av er, inte alla, men någon av er. Stå på dig, var dig själv. Men med det här kortet får jag också känslan av att ni har haft någon förälder eller någon vuxen i er närhet som har lovat en massa saker som den aldrig har hållit. Och det har gett dig en besvikelse. Så det är ingen mening att förvänta sig någonting. För det kommer ändå inte ske, för det är din erfarenhet av livet. Att du har blivit förd bakom ljuset och blivit lovad guld och gröna skogar och vad det nu kan vara för någonting. Men sen så har den personen fått kalla fötter och bara dragit sig undan, eller de personerna. Så att det finns väldigt mycket besvikelse inom dig. Och det kan också göra att det här med fantasi, du har jättebra fantasi. Att du har gått in i en fantasivärld och det du har blivit lovad, det har du i fantasin fått uppleva. Det här är en styrka hos dig att komma vidare, att det här projektet, om det nu är ett fysiskt eller om det är dig själv, att hjälpa dig att ta dig vidare. Vi fortsätter här, det är lite kort kvar. Gudinnan. Och på kortet står det, uttryck din gudomliga feminina energi och ta till dig dess magiska kvaliteter, intuition och omsorg. Se dig själv som den gudomliga varelse du är. Använd den här feminina energin, den här styrkan, den här urkraften att föda fram det här projektet. Använd din intuition och ta väl hand om dig själv, för ingen annan gör det åt dig. Här känner jag att det gäller att bli stark. Du är i grund och botten stark, men du tvivlar ibland. Och det tvivlet är på grund av andra människor. Och du är på väg framåt. Det är 2 båtar här med änglavingar som segel. Så du är på väg sakta men säkert framåt till vad det nu än är du vill uppnå. Vad du än vill göra. Vad du än vill åstadkomma. Men det är någonting som sätter käppar i hjulet. För så fort jag säger det här positiva om dig så hamnar mina ögon på djävulskortet. Så jag skulle vilja säga att ditt högre jag säger åt dig att titta djupare inom dig själv. Vad är grundorsaken till varför du stoppar dig själv? Varför du tillåter att andra människor fortfarande har makten över dig? Du har jobbat mycket med dig själv, men det här sitter djupt. Och det här behöver man träna på.
att jobba med sig själv, att titta djupare och djupare och djupare. För det är ingenting som bara händer. För jag tittar på den här väldigt vältränade kroppen. Och för att få den så behöver man gå på gym, man behöver lyfta skrot, man behöver tänka på vad man äter. Man behöver anstränga sig för att få en väldigt vältränad kropp. Och det gäller även vårt inre, vårt psyke, vårt sätt att se på oss själva. Det krävs också träning. Att man tränar på att må bättre. Man tränar på att släppa saker. Man tränar på att älska sig själv. Så egentligen är det samma sak, men det är bara olika sätt att göra det på. Men det känns i alla fall som att det här projektet, det du vill göra, det du vill ha, det är väldigt starkt. Det är en stark drivkraft inom dig. Men som sagt, det är någonting som stoppar upp dig. Och då får du döden kortet. Det kommer att ske. Du är på väg att förändra. Men det är någonting hos dig själv som behöver försvinna. Som behöver ta itu med. Som behöver dö ut. För att ett nytt du ska kunna växa fram. Projektet ska kunna blomstra. Så du har nog en hel del att släppa taget om. Titta in i dig själv och släppa taget om. Så att du kan födas på nytt. Så att du kan släppa det gamla och gå in i någonting helt nytt. Och det kan hända då att man behöver vara väldigt kreativ i det här sättet att ta itu med sig själv. En del kanske går till psykolog. En del kanske går till någon annan form av terapeut. En del gör jobbet själv med meditation. Med massage. Massage är ett väldigt bra sätt att släppa på känslor. Spända muskler är fasthållna känslor. Kan man lätta upp en spänd muskel så att den slappnar av, så släpper känslan. Man hjälper till att släppa ut känslor. Man får igång lymfsystemet, meridiansystemet. Så att man släpper ut mycket känslor. Mycket blockeringar. Men det gör man också med andningsövningar, yoga, qigong, energiarbete, ska jag säga, healing. Det är, vad ska jag säga, dina tyngdlyftningsgrejer för att stärka och bygga upp din kropp. Vi tar sista kortet här. Fire magic. Eld handlar ju om kraft, energi, passion, kreativitet. För mycket eld kan bränna oss. Lagom med eld kan värma oss. Har vi för lite eld så fryser vi. Så det gäller att hitta en balans. Och här ser jag den här healing-händerna. Så gå till en healer. Är du en healer, ge dig själv healing. Men du är också inne i en helande process. Och för det känns som att allt det här jag har pratat om, det är oundvikligt. Du kan dra ut på det. Du kan spjärna emot. Men det här är en nödvändighet. Att du tittar väldigt djupt inom dig. För att komma vidare. Så ta hjälp av eldens energi. Eldens kraft. Men ta inte i för mycket så du bränner dig. Utan det handlar om balans. Det handlar om lagom. Ha inte för bråttom. Men spjärna heller inte emot, utan följ flödet. Är du lyhörd och lyssnar på din intuition och din magkänsla, så kommer du se när möjligheterna ges dig till att ta ett steg framåt. Budskap som kommer till dig som kan ge dig insikter. Och med det här kortet känner jag också att du kanske behöver, jag fick kampa, men att ja, du kan åka ut och kampa. Men egen tid, att åka till en sjö, tända en lägereld och bara sitta och filosofera och bara vara i naturen. Suga upp naturens energi. Sitta och titta in i elden och se hur eldlågorna dansar framför dina ögon. Och bara vara, att liksom komma in i trans och låta elden tala till dig. Så att du öppnar upp alla dina sinnen så du lättare kan ta emot guidning ifrån ditt högre jag och ifrån andevärlden. För förändringar är på gång, vare sig du vill eller inte. Som jag sa, det
Det beror på hur mycket motstånd du gör eller om du följer flödet. Det har att göra med hur smidigt det går, hur lätt det går. Eller om det blir en tid av kamp. Men det finns saker djupt inom dig som behöver tittas på. För du har jobbat väldigt mycket med dig själv. Och ibland kan du känna att ja, men jag har inte så mycket mer. Men det finns någonting djupt där inne som behöver tittas på. Den här kroken som jag sa som har hakat sig fast långt ner i magen som inte vill lossna. Men det är på väg att lossna så att du kan blomma ut och göra det här du vill göra. Och när jag pratar om den här kroken som håller fast det här, då kommer jag in på det här med fantasi. Det är för dig ett väldigt bra verktyg. Du kan fantisera eller föreställa dig den här kroken. Men du kanske känner den här känslan av det du behöver släppa taget om som någonting annat. Det spelar ingen roll om du ser det som en sten eller en mask eller en kanelbulle eller vad som helst. Använd fantasin och se hur du tar tag i det här och lyfter det ifrån din kropp, bort ifrån magen eller var du nu känner att det sitter någonstans. Din fantasi, din föreställningsförmåga är så otroligt stark så att med den hjälpen kan du hela dig själv genom att du ser hur du går in i din kropp och tar bort blockeringar och fyller på energi, täpper till hål där det är brist på energi. För du är så pass stark i dina energier så inte ens djävulen kommer åt dig. Du tror det, men han gör det inte. För du har makt över honom också. Du kan tämja elden. Det gäller bara att du litar på dig själv. Och det var vad jag hade till dig som valde grå. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Hej och välkommen till dig som valde lila. Får vi se vad ditt högre jag har att säga till dig. Fem i stav. Konflikter. Lyckans hjul. 10 i bägare. Familjekortet. Ska vi se vad det där handlar om. När jag tittade på det där fem i stav så kände jag att du slåss för din frihet. Du kämpar för att slita dig loss från någonting. Du har lila där, mycket lila här. Du har lila kläder där. Jag vet inte, jag kan inte sätta ord på vad du sliter dig loss ifrån. Men det känns som att du behöver slita dig loss ifrån andra människor, andra åsikter. Sånt som vi har blivit inlärda, sånt som har lagt på oss. Jag ser ett tuggummi som sitter fast och man försöker dra loss det. Och det blir de här strimlorna när man drar. Du kämpar och kämpar och kämpar, men det är ett motstånd. Så det här kan vara att du kämpar mot dina olika personligheter. Vi är ju en på jobbet, vi är en som förälder, vi är en som partner, en person som vän. Men ändå är vi ju en och samma person med olika spektra. Och det är lite där jag känner att du kämpar emot, du vill inte vara de här olika personligheterna. Du vill kunna vara äkta och ärlig alltid. Att inte behöva lägga på masker utan att bli älskad för den du är i hjärtat. För när jag tittar på det här, alla de här träden, det är ju för mig tillväxt. Jag skulle säga att du har en sjuhelsiket växtverk just nu. Och det kan vara rent fysiskt också, att du har väldigt mycket ont i kroppen. Att du har mycket fysiska symptom för du slits inom dig mellan olika viljor som du inte är medvetet tänker utan det här, det bara sker. Du växer du och frodas och då är det så mycket som kommer upp så att du får den här växtverken. Men jag känner bara att du är så innerligt trött på att behöva anpassa dig till andra människor hela tiden.
Till den kan du inte säga det, för då får du motstånd som du bara inte orkar med. Och till den andra så kan du inte säga det, för då händer någonting som gör att du måste försvara dig, eller så går du bara därifrån för du orkar inte. Sådana situationer känner jag, du vill inte längre. Du vill bara vara du, utan att behöva försvara dig inför någon, om någonting. Bara bli älskad för den du är. Och det här, jag känner att det sliter på dig. Men det kommer gå över. Det är tillfällig växtverk. För lyckans hjul handlar om stora förändringar. Det handlar om karma. Så det här är en process som du behöver gå igenom för att växa. För att få vara den personen du vill vara i hjärtat. Och den du är i hjärtat. Det kan också vara så att du slåss emot dig själv. Att du inte riktigt har hittat kärnan av den du är. Och det ger också en inre kamp. Det är mycket som kommer upp som du inte trodde att du hade. Och när det kommer upp och du måste inse att fanns det där hos mig? Har jag varit sån? Har jag haft en sån sida? Så gör det också ont. Att behöva erkänna sina brister, sina tillkortakommanden, det gör ont. Så det är också en form av växtverk. Så det känns som att det händer väldigt mycket med dig som gör ont, men som är nödvändigt. Lyckans hjul handlar också om en vändpunkt, att det är på väg att vända, gör stora förändringar. Att du kommer att komma in i en ny fas i livet som är mycket, mycket positivare. Och det kan hända att du känner att du springer som i ett ekorrhjul, att det händer ingenting, men det händer massor. Mycket är du uppmärksam på, mycket känner du, men mycket händer också i det dolda. Det jobbas jättemycket med dig. Och skulle du, om allt det du bearbetar, om allt det skulle komma upp i ditt medvetande, så skulle du inte mäkta med. Så det händer så mycket i det undermedvetna som du släpper taget om, som ditt medvetande inte behöver veta. Därav växtverken. Det sätter sig i kroppen istället för att det ska komma upp i ditt medvetande. Så jag känner bara ha tålamod. Men du är stressad, du är sorgsen, frustrerad. Men just det här ledsen att inte få vara den du är i hjärtat. Men som jag sa, familjekortet, det handlar om relationer. Att relationer kommer bli bättre, de kommer att stärkas. Och relationen med dig själv kommer att också stärkas och bli bättre. Du kommer att få vara den du är i hjärtat. Du kommer att komma förbi det här tillståndet, eller vad jag ska kalla det för, där du inte behöver försvara allting du säger. Där du får vara dig själv. Där människor älskar dig för den du är. Det är mycket människor som redan har försvunnit ur ditt liv. Kanske inte rent fysiskt, men mentalt så är det många som har dragit sig undan. Och det gör dig ingenting, för de har inte gett dig någonting tillbaka. Inget äkta i alla fall. Ingenting som du känner ger dig någonting själsligt. Så du är inne i, eller kommer komma in i, en tuff period av tillväxt. Men det kommer leda till bättre relation med dig själv, bättre relation med andra människor. Där också mycket kommer sorteras bort. Och de människor som du inte får något utbyte med, något energiutbyte med, de kommer försvinna. Men det gör att andra människor kommer komma in som är mer, ska jag säga, kompatibla med dig. Så du kommer inte vara ensam, utan människor byts ut och det gagnar dig till det bättre. Hur står för vårt jag, vår kropp? Och här sitter du utanför staketet, så att du har varit väldigt mycket instängd i dig själv. Att inte kunna få vara dig själv till 100% gör att du har stängt in dig, stängt av känslor, hållit tillbaka. Men den här förändringen som sker nu, när växtverken släpper, så kommer du gå utanför och sätta dig utanför staketet. Du kommer bli mer öppen. Du kommer bli mer, jag fick lojal, men det är du ändå. Men våga vara det mer ärligt.
För du känner att du blir inte utnyttjad utav din lojalitet till andra. För du har blivit utnyttjad. Du har varit så snäll och hjälpsam och trogen andra människor så du har blivit utnyttjad. Kanske inte jämnt, men det händer. Men den här förändringen gör nu att när du blir älskad för den du är så kan du gå utanför dig själv och vara lojal mot andra människor. Det är för att du vet att du får det tillbaka på ett äkta och kärleksfullt sätt. Så här, det händer otroligt mycket. Eller kommer att komma att göra att du kommer gå in i den här. Men jag tittar på lejonet här. Vi är just nu och har passerat lejonportalen. Toppen var ju den 8:e. Så det är ju en otrolig kraft, en otrolig styrka i lejonportalen som har kommit med så mycket energi till oss så att vi blir nästan eller tvingade. Det är menat att vi ska ha den här växtverken. Även om vi inte har verk. Men att vi ska växa. Vi ska släppa taget. Och du som lyssnar på den här högen nu. Ditt högre jag vill säga dig. Att det här går så mycket djupare i dig. Det går väldigt djupt i dig. Den här förändringen. Den här släppa taget. Den här lojaliteten mot dig själv först och främst. Att vara lojal mot dig själv. Och inte sätta på dig de här maskerna. Utan att våga. Den styrkan kom med lejonportalen. Med lejonets energi. Men liksom, jag ska nog visa er vilka jag är. Men jag tänker inte äta upp det för dig. Jag är fortfarande väldigt snäll. Men bestämd. Det här är jag. Och den tänker jag vara. Vi fortsätter med det här. Gratitude and thanks. Tacksamhet. Det kanske inte känns så just nu. Men du kommer stå där i tacksamhet. Över att det du går igenom. Eller kommer att gå igenom. Eller har gått igenom. Att du kommer känna en stor tacksamhet över att du fick gå igenom allt det här. Utan det du har levt. Utan all den erfarenhet du har fått genom livet. Så skulle du inte vara den du var idag. Så även om det finns situationer där du känner att det där hade jag helst sluppit. Jag hade helst inte velat gå igenom det. Så har det format dig till den du är idag. Och det är mycket lila och rosa i det där också. Och det är mycket gult också som står för självkänsla, för självacceptans. Att acceptera sig själv för den man är. I huvudet har du inga problem att göra det. Men i hjärtat är det lite svårare. Men jag känner att med regnbågen här, du kommer blomma ut. Du kommer vara äkta. Du kommer slippa de här maskerna. Och den här tacksamhetskänslan som jag känner kommer komma över att äntligen är det över. Äntligen är jag fri från mina egna bojor, ifrån andra människors bojor. Jag har slitit mig loss med lejonets kraft. Och det gör dig otroligt tacksam. Men det gör också att den här känslan av tacksamhet, av tillfredsställelse, att det är över, ger dig också en kraft till glädje att sprida ut till andra istället för att försvara sig inför andra. De här människorna som du har fått försvara dig inför, när du nu möter dem efter att du har gått igenom den här processen, så kommer du stå där vid de här människorna och le och bemöta dem med kärlek, leende istället för försvar. Även om de är samma personer så kommer du bemöta din verklighet med en helt annan energi. Det gör att omgivningen blir lite knockad över att du inte har, alltså du ger dem inte det du brukar ha gett dem. Du ger dem någonting helt annat. Och det ger dem en form av tystnad. De vet inte vad de ska säga. De blir paffa, liksom drar sig tillbaka. Du knockar dem med din energi. Vilket också leder till att de kommer in i en process om de vill, medvetet eller omedvetet, att börja processa sitt eget liv. Så från den här tillväxten med rötter, med gräs, med träd, så kommer du att växa
på ett annat sätt med mer vackra blommor, med mer kärlek. Växandet tar aldrig slut, men det ändrar form. Det blir lugnare, det blir varmare, det blir mer kärleksfullt. Så även om det känns som att du inte orkar mer, att du vill inte mer, låt mig bara vara. Det är på väg att förändras, även om det gör ont, men det är nödvändigt. För du håller på att resa upp hela ditt maskineri till ytan så att du kan bearbeta och komma in till det, allt det här vackra, det här kärleksfulla, det här lugnet. Och inte det här försvarsmekanismen att inte få vara den du är. Rebellen. Du bryter dig loss från de kedjor som du sitter fast i. För jag får också känslan av att för många av er så är det, nu är det nog. Nu är det banne med nog. Nu måste jag få vara mig själv. Det går inte längre. Jag kan inte föreställa mig att vara någon jag inte är. Du har kraften, du har kreativiteten, du har passionen att våga vara den här rebellen. Jag fick en tonåring, att du blir som en tonåring som går emot föräldrarna bara för att få utforska livet. Det är ju vad en tonåring gör. Du kommer in i den energin igen, men den blir inte lika rebellisk som en tonårsrebell, utan det här blir mer mogen rebellisk situation det hamnar i, eller energimässig rebellisk, mer mogen än en tonårsrevolt där. Men jag känner en oerhörd kraft, en oerhörd styrka. Jag såg att det var en örn här, och då läser jag ur Solkarinas Djuren talar, örn. Visa vem du är och anta din andliga skepnad. Du har en livsvishet att dela med dig av till andra som lärare och förmedlare av ljuset. Så du är på väg att ömsa skinn och bli ditt rätta jag. För jag ser nästan det här som ormskinn. Och du släpper de här kedjorna. Och vägen är alltid upplyst. Även om det känns mörkt så har du alltid... Jag fick klart seende. Du blir så stark i dig själv, så andlig. Du lyssnar så på din intuition, din inre vägledning. Så om du blundar så kan du ändå gå framåt utan att stöta i någonting. Din tillit till dig själv blir väldigt stark. När du vågar vara ärlig mot dig själv. Och våga också vara ärlig mot din omgivning. Att det här är den jag är, punkt. Och det kan hända att du kommer få kritik, att folk kommer bjäbba emot, att du kommer få höra att det du gör är fel, det är inte lik dig, ryck upp dig, håll inte på med sånt där trams. Men stå på dig, ge inte vika att börja lägga på de här maskerna igen. För då får du börja om, för det här känns som att det här måste göras, det här är nödvändigt för att du ska kunna komma vidare. Så stå på dig, var dig själv och var ärlig. Kronchakrat. Och på kortet står det, var uppmärksam på dina idéer. De är gudomligt vägledning som har sänts som svar på dina böner. Så du får mycket hjälp ifrån universum att vara aktivt deltagande i den här processen. Månen står ju för vårt undermedvetna och är den manliga energin. Här har du en måne som är fri, men du har en måne som känns som att den sitter fast i den där, vad ska man säga, fängelset eller buren eller vad det nu än är. Så det är mycket i det undermedvetna som släpper, och du får mycket hjälp uppifrån. Du är väldigt mottaglig för den universella energin, och den kommer hjälpa dig att släppa loss de här inre krafterna som du har. Inre såren också som behöver komma upp till ytan för att läkas. För det är ju så mycket blått här, så det är definitivt en väldigt kraftfull healingsprocess som du går igenom. Där du dimpar ner in i dig själv, långt ner i djupet, för att släppa taget om väldigt mycket som inte gagnar dig. För att gå vidare och för att du ska kunna få känna den här känslan att äntligen får jag vara jag. Utan att behöva kompromissa.
Men här får jag också känna att du har alltid varit en sån person. Du har alltid varit lite rebellisk. Men du har inte alltid vågat visa det. Du har alltid velat gå din egen väg. Du har inte hållit med i allting som människor har sagt eller gjort. Föräldrar, vänner, skola. Du har tyckt det har varit jobbigt. Det har varit fånigt. Du har inte förstått hur de kan vara såna människor. Men du har inte vågat visa det. Du har inte vågat stå upp för dig själv. Men det här kommer nu. Och det kommer ge dig sån tacksamhetskänsla. Du kommer bli så befriad. Kung i stav. Du kommer sköta dig själv. Du kommer att inte behöva förlita dig på andra människor. Jag får mind your own business. Du kommer verkligen att bli så stark. Så att du behöver inte andra människor för att överleva rent praktiskt. Men känslomässigt behöver vi alla andra människor för att överleva. Vi behöver närhet, vi behöver kärlek. Men vi behöver inte andra människors känslomässiga negativa kritik. Där det kommer släppa, som jag sa. Och så kom det en sån här jättedum metafor igen. Om du ser dig själv som ett företag så har du varit anställd i det här företaget. Nu blir du chef, du blir vd. Vilket gör att det är du som bestämmer, du skriver kontrakten med dem som dina medarbetare. Du sätter lön, du skriver kontrakt. Du är den som styr det här företaget. Istället för att vara en anställd så är du nu vd. Och du är bra på det, för du är en ledare. Du har bara inte haft chansen att få visa det fullt ut. Och du vet hur du ska få det här företaget att växa och gro och bringa in mer inkomst. Och som anställd så kände du dig låst. Du visste precis, så här gör vi för att det här företaget ska blomstra. Men du var begränsad på grund av att du var anställd. Nu är du vd. Nu kan du sätta alla de här idéerna i rullning. Så att det här företaget blomstrar. Och du är ju det här företaget. Så det finns inget som stoppar dig längre. Eller kommer att stoppa dig längre när du har tagit dig ur den här processen. Och då får jag att du som företag skapar små dotterbolag under dig. Inte så att du vill styra och ställa över de här dotterbolagen. Men att du hjälper dem att växa och gro. Så du är en ledare. Du kommer hjälpa väldigt många människor. När du har hjälpt dig själv färdigt. Färdigt blir vi väl aldrig. Men när du har kommit så långt. Så att du bara står här och tar emot. Så jag vet inte om du kommer hålla kurser. Eller föreläsningar. Eller på annat sätt hjälpa andra människor. Att göra sin personliga resa. Sin personliga utvecklingsresa. Jag ser ungdomsgård så att någon kanske åker, ni kanske jobbar på en ungdomsgård eller att ni beger er till en ungdomsgård och pratar med ungdomar. På något vis så kommer ni hjälpa människor att få deras egna företag att frodas, att bli självständiga. Så att andra människor går från anställd till vd i sitt eget företag. En jättedum metafor, men jag hoppas ni fattar vad jag menar. Och som vd för det här företaget, var modig att våga det du inte har vågat förut. För det kommer du vinna på. Det känns som att det här företaget och det här kortet, det hör ihop. Att du vinner på att våga det du har tidigare hållit tillbaka. Det kan hända att vissa saker inte går som du har tänkt det. Men sånt är livet. Ibland funkar det inte. Och vi vet inte utgången förrän vi har provat. För du kommer heller inte vara så dumdristig så att du riskerar ekonomi, ditt liv eller några sådana saker. Utan den rädslan att inte våga, den handlar mer om sånt som du har inget att förlora på om du inte provar. Då tar vi sista kortet här. Earth magic. Jordmagi. Och då har vi mycket växter igen här, tillväxt och jorden. Det jag känner sker med dig i den här processen är att du kommer bli väldigt jordad, väldigt jordnära.
att du kommer lyssna mer på, vad ska jag säga, jag får jordens hjärtslag. Så att du blir mer synkad med jorden, med moder jord. Och använder dig av det som finns i naturen för att utvecklas. Du kanske blir dragen till vissa kristaller, örter, sånt som kan hjälpa dig i den här processen. Men vi har måne där och 2 månader. Så att mycket i det undermedvetna, det jobbas med dig. Men också på natten. Det kan hända att du är inne i en period där du sover väldigt dåligt. Att du har lätt för att vakna och springer på toa, stup i ett. Så att du aldrig liksom får den här djupsömnen. Eller så sover du som en klubbad säl. Att du sover så djupt. Men det händer mycket på natten med dig i den här processen. Du släpper taget om väldigt mycket nattetid. Men också att du är ute på astralresor. Du gör ett enormt arbete nattetid. Din själ gör ett enormt arbete nattetid. Genom att flyga till, du träffar andevärlden, dina guider. Du gör energiarbete för jorden. Du gör väldigt mycket på nätterna. Så oavsett om du sover som en klubbad säl eller vaknar stup i ett, så är du trött på morgonen när du vaknar. Så det kan hända att du behöver gå ut i naturen att få den här lugnet, att få naturens energi. Så att du kan jorda dig ännu mer. Vissa dagar är du väldigt jordad, men när du har haft en sån här natt som har varit helt crazy, även om du har sovit djupt, så kan du behöva gå ut och jorda dig för att det har gått åt så mycket energi på natten. För du är som sagt en väldigt jordnära person. Det är ju inte någon som drömmer i det blå. Du är realistisk. Men ändå har du väldigt stora drömmar och stora mål. För andra människor kan de här målen vara jättesmå eller helt oviktiga. Men för dig är det är stort för dig. Det här är det du vill åstadkomma. Så vad det nu än är som sker i ditt liv, våga drömma stort. Våga fantisera och se framför dig att det är det här, att du redan är där. Men vet att det kommer med växtverk. Det är en process som kan bli jobbig, men nödvändig för att du ska nå dina drömmars mål. För att du ska slippa vara den här personen som lägger på sig masker för att passa in. För det är dags nu att den här rebellen får komma fram och få göra det den vill göra. Att dina drömmar får komma fram. För du är en magiker på ditt sätt med det du har inom dig. Och är det så att du behöver släppa band till vissa personer, så då är det så. Men vet att det kommer komma in nya relationer. Nya människor som du kan knyta band till. Som är mer kompatibla med dig. Som kommer hjälpa dig framåt. Som kommer hjälpa dig att lyfta dig. Så att allt det du drömmer om kommer in i ditt liv. Och det var vad jag hade till dig som valde lila. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då!